Sent är bra. Berättelsepaket. Berättelse 1. Ett bröllopsmissöde. Tom var nervös på sin bröllopsdag. Ceremonin var inställd till 15:00. Han tappade koll på tiden medan han gjorde sig redo. Hans bästa man påminde honom om att skynda sig. Men trafiken var sämre än väntat. Klockan tickade närmare 15:00. Gästerna började viska och fidgeta. Bruden, Sara, väntade oroligt vid altaret. Minuter kändes som timmar. Precis när ceremonin var på väg att börja kom Tom. Han rusade in, andfådd och förvirrad. Men Sara såg honom och log. Spänningen smälte bort. Deras ögon möttes, och allt klickade. Tom bad om ursäkt, men Sara skrattade. Detta gjorde det bara mer minnesvärt, sa hon. Ceremonin började, och kärleken fyllde luften. I det ögonblicket kändes det perfekt att vara sen. Berättelse 2. Late bloomers. 4 vänner samlades på ett café. De var alla i 30-årsåldern. Var och en kände press att lyckas. Men livet gick inte som planerat. Maja hade precis börjat ett nytt jobb. Hon hade bytt karriär efter år inom finans. Bättre sent än aldrig, skämtade hon. Daniel arbetade på sin första roman. Han hade alltid drömt om att bli författare. Äntligen jagar jag min passion, säger han. Sara återvände till skolan. Hon ville studera miljövetenskap. Jag känner att jag börjar om från början, medgav hon. Mike utforskade konst efter år i försäljning. Jag vill bara skapa, log han. De delade sina rädslor och drömmar. Stödet flödade bland dem. De insåg att de inte var ensamma. Sen blommande eller inte, de trivdes. Livets timing var annorlunda för var och en av dem. De höjde glasögonen och firade en ny början. Berättelse 3. Den sena ankomsten. Jessica var sen till det stora mötet. Hon rusade in i styrelserummet, förvirrad. Alla ögon vände sig mot henne. Verkställande direktören var mitt i domen. Jessica tog snabbt sin plats. Hon kände vikten av dömande. Men då hände något oväntat. Projektorn fungerade inte. Frustrationen spred sig genom rummet. Jessica tog tillfället i akt. Låt oss brainstorma idéer medan vi väntar, föreslog hon. Teamet tvekade och nickade sedan. Hon ledde en livlig diskussion. Idéerna flödade fritt och väckte entusiasm. När projektorn äntligen fungerade var de redo. Presentationen var en framgång. Jessicas sena ankomst hade förvandlats till en välsignelse.
Hennes förtroende steg i höjden. Ibland kan timing leda till oväntade möjligheter. Berättelse 4. Traffic jam uppenbarelse. Mark fastnade i trafiken. Hans vanliga väg var blockerad. Frustrationen bubblar inom honom. Han tittade på klockan och sprang sent. Plötsligt fick han en idé. Han slog på radion. En talkshow-värd diskuterade livsval. Mark lyssnade intensivt. Samtalet resonerade med honom. Han tänkte på sitt jobb och sin karriär. Var han verkligen lycklig? Han insåg att han hade gått igenom livet. Trafikljuset blev grönt. Men han stannade kvar, vilse i tankar. Han klottrade anteckningar på en servett. Idéer för ett nytt företag bildades i hans sinne. Trafiken har äntligen klarats. Men Mark kände sig annorlunda. Han körde hem med en känsla av syfte. Ibland, att fastna kan leda till tidlighet. Berättelse 5. Beslutet i sista minuten. Emily stirrade på sin telefon. Inbjudan till konserten blinkade på skärmen. Det hände på en timme. Hon tvekade och vägde sina alternativ. Ska hon gå eller stanna hemma? Hennes vänner uppmanade henne att gå med. Lev lite, de smsade. Med ett djupt andetag bestämde hon sig. Hon tog tag i jackan och rusade ut. Bussen var sen, vilket ökade hennes ångest. Till sist, hon kom till arenan. Musiken pulserade genom luften. Emily kände en våg av spänning. Hon köpte en biljett och gick in. Publiken svängde och dansade. Hon såg en gammal vän tvärs över rummet. De kramade, förvånade över att se varandra. Tillsammans njöt de av kvällen. Emily insåg att hon nästan saknade denna glädje. Sista minuten beslut kan leda till oförglömliga stunder. Berättelse 6. Missade anslutningar. Sara kom alltid sent. Hon var känd för sin fördröjning. På kaféet träffade hon Alex. Han väntade på sin vän. De utbytte leenden när hon rusade förbi. Veckorna gick och de korsade vägar igen. Den här gången pratade de. Deras samtal flödade naturligt. Båda var försenade till sina respektive möten. De skrattade åt det. Kanske är det inte så illa att vara sen, sa Alex. De började träffas regelbundet. Varje gång delade de historier och drömmar. Deras anslutning fördjupades över kaffe. En dag kom Sara tidigt. Hon kände sig orolig och väntade ensam.
När Alex kom, märkte han. Varför den tidiga starten, retade han. Jag ville överraska dig, svarade hon. Deras ögon möttes och gnistor flög. Ibland leder missade anslutningar till något vackert. Berättelse 7. Tidens gåva. Oliver rusade alltid. Han var sen till jobbet den dagen. Frustrerad tog han en längre väg. När han gick märkte han en park. Det var levande och levande. Han bestämde sig för att ta en omväg. Sittande på en bänk andades han djupt. Barn lekte i närheten, skratt ringde. Han såg ett par njuta av en picknick. Tiden verkade sakta ner. Oliver kände en våg av fred skölja över honom. Han insåg att han inte hade tagit en paus på evigheter. Världen var vacker, men han hade missat den. Efter ett tag reste han sig upp. Med ett leende gick han tillbaka. Han kom till jobbet, men hans ande var lätt. Den sena starten hade gett honom en gåva. Ibland är en paus allt vi behöver. Berättelse 8. Förseningen som räddade liv. Anna kom sent till sitt möte. Hon skyndade sig genom de livliga gatorna. När hon rusade tutade en bil högt. Hon tittade tillbaka, förskräckt. I sin distraktion missade hon ett rött ljus. Men hon fortsatte att röra sig, angelägen om att komma fram. Plötsligt surrade hennes telefon med ett meddelande. Utnämningen hade skjutits upp. Lättnad tvättade över henne. Hon bestämde sig för att ta kaffe istället. Medan hon väntade i kö hörde hon en konversation. En kvinna var i nöd och behövde hjälp. Anna närmade sig henne och erbjöd stöd. De pratade, och kvinnan delade sina kamper. Tillsammans hittade de lösningar. Några timmar senare fick Anna ett samtal. En vän hade råkat ut för en olycka vid korsningen. Tiden avtog när hon bearbetade nyheterna. Hade hon inte varit sen hade hon kunnat vara där. Fördröjningen hade räddat henne från fara. Ibland skyddar livets omvägar oss på oväntade sätt. Berättelse 9. Krönikor om en senkommare. Jake var ständigt sen. Hans vänner retade honom om det. Tiden är ett förslag, skulle han säga med ett flin. En kväll kom han sent till en fest. Musiken pumpade och skratt fyllde luften. Alla minglade redan. Jake kände sig besvärlig när han kom in. Men sedan hände något oväntat. Han stötte på en gammal klasskamrat. De hade inte sett varandra på flera år.
Deras samtal väckte minnen och skratt. Snart samlades andra runt, fascinerade. Jake blev centrum för uppmärksamheten. Hans sena ankomst hade fört energi till rummet. När natten gick delade han historier. Varje berättelse fick alla att skratta hårdare. Han insåg att vara sen hade sina förmåner. Ibland ger det oväntad glädje. Från och med då, Jake omfamnade sin fördröjning. När allt kommer omkring har varje sen ankomst en historia att berätta. Berättelse 10. Skönheten i att vänta. Maja satt vid busshållplatsen. Bussen var försenad, som vanligt. Hon drog fram sin bok för att fördriva tiden. Sidorna vände långsamt, men hennes sinne vandrade. Hon märkte en liten flicka i närheten som ritade. Kritor dansade över trottoaren och skapade ett mästerverk. Maja log, fängslad av flickans fokus. Världen runt henne bleknade. Ett par bråkade några bänkar nere. Men mitt i kaoset förblev flickan lugn. Maja tittade på när ritningen tog form. Det var en färgstark sol med leende ansikten. Till slut kom bussen. Men Maja tvekade och tog en stund. Hon närmade sig flickan. Din teckning är vacker, sa hon. Flickan strålade av stolthet. Maja gick ombord på bussen, kände sig lättare. Väntan hade gett henne ett ögonblick av anslutning. Ibland utvecklas skönhet i livets pauser. Berättelse 11. Den oväntade besökaren. Sent en regnig kväll. Sem var krullad i soffan. Han hade planerat en lugn natt hemma. Hans favoritfilm spelades mjukt i bakgrunden. Plötsligt ekade en knackning genom huset. Förvirrad tittade han på klockan. Vem kan det vara vid den här tiden? Han öppnade dörren försiktigt. Där stod en gammal vän, Claire, dränkt av regnet. Överraskning, utropade hon och skakade av vatten. Sams överraskning förvandlades till glädje. De hade inte sett varandra på flera år. Han bjöd in henne och gjorde snabbt te. När de bosatte sig, historier spilldes ut. Skratt fyllde rummet och värmde den kyliga luften. De påminde om delade äventyr och förlorad tid. Natten flög förbi, fylld av anslutning. När Claire äntligen lämnade, regnet hade slutat. Sem kände sig tacksam för det oväntade besöket. Ibland ger livets överraskningar den största glädjen. Berättelse 12. Det sista tåget hem. Lilla stod på plattformen och tittade nervöst på klockan. Kvällens sista tåg skulle komma vilken minut som helst. Hon hade tillbringat kvällen på en väns fest, skrattade och dansade.
Men nu kände hon tyngden av utmattning. När tåget drog in gick hon snabbt ombord. Vagnen var nästan tom, några trötta resenärer utspridda. Hon hittade en plats vid fönstret, tacksam för tystnaden. När tåget började röra sig, hennes sinne vandrade. Hon tänkte på natten, konversationerna, glädjen. Plötsligt skakade tåget till ett stopp. Lilas hjärta rusade. Vad hände? Konduktören meddelade en försening på grund av tekniska problem. Hon suckade och lutade huvudet mot det svala glaset. Minuter gick och stillheten satte sig. Hon drog fram sin telefon och bläddrade igenom foton från natten. Ett meddelande dök upp. Hade kul ikväll. Låt oss göra det snart igen. Ett leende kröp över hennes ansikte. I det ögonblicket, hon insåg att resan betydde lika mycket som destinationen. Ibland tillåter förseningarna reflektion och tacksamhet. Berättelse 13. Den glömda födelsedagen. Tom vaknade till en regnig morgon och kände sig lite avstängd. Hans telefon surrade av aviseringar, men han ignorerade dem. Han bryggde kaffe och slog sig in i sin vanliga rutin. När dagen gick märkte han att hans vänner var ovanligt tysta. Det var inte förrän han kollade sociala medier som det träffade honom. Idag var hans födelsedag. En våg av besvikelse sköljde över honom. Han hade hoppats på fester, men ingenting var planerat. Han kände sig bortglömd och bestämde sig för att gå en promenad. Regnet hade slutat och lämnade en frisk doft i luften. När han promenerade genom parken såg han familjer och på njuta av dagen. Plötsligt surrade hans telefon av ett samtal. Det var hans bästa vän, Mark. Hej, vi är på din plats. Överraskning, skrek han. Toms hjärta rusade när han vände sig om och rusade hem. När han kom fram flög dörren öppen. Hans vänner hälsade honom med jubel, ballonger och tårta. Den tidigare sorgen smälte bort på ett ögonblick. Ibland kommer de bästa ögonblicken från oväntade överraskningar. Berättelse 14. Ett slumpmässigt möte. Lena klev in i det trånga kaféet och sökte värme från den kyliga höstluften. Doften av nybryggt kaffe omslöt henne. Hon beställde sitt vanliga och hittade ett litet bord vid fönstret. När hon smuttade på sin drink, hon märkte en man som skissade i närheten. Hans penna dansade över sidan och fångade världen runt honom. Fascinerad lutade hon sig närmare för att se hans arbete. Han tittade upp, fångade hennes blick och log. Skickar du också? Frågade han, hans ögon lysande av nyfikenhet. Lena skakade på huvudet och kände sig blyg. Jag beundrar det bara, svarade hon. De inledde en konversation, delade berättelser om konst och liv.
Tiden flög när hon skrattade och utbytte idéer. När det var dags att lämna kände Lena en gnista av anslutning. Låt oss träffas igen, föreslog han och gav henne en liten skiss. Det var en enkel ritning av henne som fångade hennes väsen. Lena lämnade kaffet, hennes hjärta lyser. Ibland leder slumpmässiga möten till nya vänskap och oväntad inspiration. Berättelse 15. Midnattssnacken. Jake var vaken vid midnatt, magen mumlade. Han hade försökt sova, men hungern drog honom från sängen. Han gick till köket och öppnade kylen. Ljuset flimrade på och avslöjade rester och snacks. Han rusade igenom och satte sig på lite kall pizza. När han värmde upp det hörde han ett mjukt mjå. Hans katt, Whiskers, vadderade in i rummet. Det verkar som om du också är uppe, skrattade Jake och delade en bit. De satt båda vid köksbordet. Nattens tystnad svepte runt dem. Med varje bit reflekterade Jake över sin dag. Arbetet hade varit stressigt, men nu, det kändes avlägset. Han tittade på Whiskers, som hade bosatt sig bredvid honom. I det ögonblicket kände han sig nöjd. Midnattssnacks handlade inte bara om mat, de handlade om komfort. När han avslutade sin pizza log han. Ibland ger de enklaste stunderna den största freden. Berättelse 16. Sista sidan. Maja hade läst samma bok i flera veckor. Det var ett gripande mysterium som höll henne på kant. Varje kväll krullade hon ihop sig med det, ivrig efter nästa twist. Men när sidorna minskade, en känsla av rädsla smög in. Hon ville inte att det skulle ta slut. En regnig eftermiddag hittade hon äntligen modet. Med en kopp te i handen satte hon sig i sin favoritstol. När hon läste det sista kapitlet, hennes hjärta rusade. Handlingen utvecklades på oväntade sätt och höll henne gissande. När hon vände sista sidan sköljde en blandning av tillfredsställelse och sorg över henne. Hon stängde boken och stirrade på omslaget. Det kändes som att säga adjö till en gammal vän. Maja reflekterade över resan den hade tagit henne på. Ibland leder slutet till en ny början. Med ett leende lade hon den till sin hylla, redo att rekommendera den till andra. Varje berättelse lämnar ett märke, och den här skulle dröja kvar i hennes hjärta. Berättelse 17. Den dolda trädgården. I hjärtat av den livliga staden snubblade Klara över en gammal gränd. Nyfikenheten drog i henne när hon vågade sig ner på den smala stigen. I slutet upptäckte hon en rostig grind, något på glänt. Genom att trycka upp den gick hon in i en dold trädgård. Levande blommor blommade överallt, deras färger levande mot stenmurarna. Luften var doftande, en söt flykt från stadens buller.
När hon vandrade genom trädgården kände hon en känsla av frid. En liten fontän bubblade försiktigt i mitten, omgiven av frodig grönska. Klara satt på en vittrad bänk, förtrollad av skönheten runt henne. Hon stängde ögonen och andades in i den lugna atmosfären. I det ögonblicket insåg hon hur ofta hon rusade genom livet. Denna dolda oas påminde henne om att sakta ner. När hon gick lovade hon att återvända. Ibland är de mest magiska platserna precis framför oss och väntar på att upptäckas. Berättelse 18. Den oväntade besökaren. En trist eftermiddag. Emma var krullad i soffan, vilse i sin favoritbok. Regnet mönstrade mot fönstren och skapade en mysig bakgrund. Plötsligt avbröt en hög knackning hennes fridfulla flykt. Förskräckt lade hon boken åt sidan och öppnade dörren. Där stod en dränkt främling som höll en liten hund. Ledsen att jag stör dig, men min bil gick sönder, sa han och skakade något. Utan att tveka, Emma bjöd in honom. Hon tog en handduk och erbjöd den till honom och hunden. Tack, den här lilla killen är Max, sa han och log när han torkade valpen. De pratade medan de delade en kopp varm choklad. Skratt fyllde rummet. När regnet fortsatte att hälla kände Emma en värme växa mellan dem. En oväntad koppling blomstrade mitt i stormen. När regnet slutligen slutade kollade främlingen sin telefon. Jag borde gå, men får jag träffa dig igen? Frågade han med en hoppfull blick i ögonen. Emma nickade, förvånad över hur snabbt eftermiddagen hade förändrats. Ibland kommer de mest minnesvärda stunderna från oplanerade möten. Berättelse 19. Det oskrivna brevet. Ella hittade en gammal låda medan hon städade vinden. Dammoter dansade i solljuset när hon öppnade det. Inuti upptäckte hon brev, fotografier och minnen som länge glömts bort. Ett kuvert fångade hennes öga, adresserat till henne. Nyfikenheten väckte, hon öppnade den försiktigt. Brevet var från hennes avlidne mormor, skrivet för flera år sedan. När hon läste fylldes hennes hjärta av värme. Hennes mormor delade berättelser om sin ungdom, drömmar och livslektioner. Ella kunde nästan höra sin röst, fylld av kärlek och visdom. Tårar strömmade upp när hon insåg hur mycket hon hade saknat henne. Inspirerad bestämde sig Ella för att skriva tillbaka ett brev. Hon hällde sitt hjärta på sidan och delade sin egen resa. I det ögonblicket, hon kände en koppling över tid och rum. Det oskrivna brevet förvandlades till en bro mellan generationer. Ibland, ord bär vikten av kärlek, även när de är outtalade. Berättelse 20. Mötet med tågstationen. Vid den livliga tågstationen lutade Alex sig mot en pelare och såg världen rusa förbi. Resenärer skyndade sig till sina plattformar, förlorade i sina egna tankar.
Han väntade på ett tåg som kändes som om det aldrig skulle komma. Tiden tyckte sträcka sig när han kollade klockan igen. Plötsligt stötte en kvinna på honom och tappade nästan sitt kaffe. Förlåt, utropade hon, vidögd. Inga problem alls, svarade Alex och ler. De inledde en konversation, båda lättade för en distraktion. Hon hette Mia, och hon var på väg till en anställningsintervju. De delade berättelser om sina liv, skratt punkterar luften. När minuterna gick fördjupades sambandet mellan dem. När tillkännagivandet om Alex tåg äntligen kom kände han en besvikelse. Kan jag träffa dig igen? Frågade han, hans hjärta slog. Mia log, drog ut sin telefon för att utbyta nummer. Definitivt, sa hon med ögonen glittrande. När Alex gick ombord på tåget tittade han tillbaka och kände sig hoppfull. Ibland kan flyktiga stunder leda till varaktiga anslutningar. Berättelse 21. Den glömda melodin. På en gammal vind upptäckte Lilly sin mormors dammiga piano. Nyfikenheten väckte. Hon öppnade det knarriga locket. Nycklarna, även om de var slitna, hade en viss charm. Hon tryckte på några och producerade mjuka, nostalgiska toner. När hon spelade började en melodi dyka upp ur hennes minne. Det var en melodi som hennes mormor brukade spela. Lilly slöt ögonen och lät musiken flöda genom henne. Varje anteckning gav tillbaka levande bilder av familjesammankomster och skratt. Fast besluten att återskapa låten övade hon dagligen. Grannar hörde ofta hennes milda lek vandra genom fönstren. En kväll, efter en lång dag, fulländade hon det äntligen. Med ett djupt andetag satte hon sig ner och spelade melodin i sin helhet. Musiken dansade runt henne och omslöt henne i värme. När hon var klar fyllde tårar hennes ögon. I det ögonblicket kände hon sin mormors närvaro och vägledde henne. Den glömda melodin blev en bro till omhuldade minnen och påminde henne om kärlek och anslutning.